Tusimame tutangaze injili ya Yesu. Tunaweza wanawake tukishikamana. Head initiating. Många av er har rest långt ifrån olika delar av Sverige. Då varmar våra hjärtan. Tack för att ni är här. Jag kommer från ett land där här kvinnor stöttar varandra. Alltid. När livet är svårt, okej, vi vill stötta varandra. Så. Den 13 augusti 2024 stöttade vi organisationen i Akro. Då var vi kvinnor med en stark vilja, utan stora plan. Vi ville stötta varandra, bli starkare tillsammans och minska ensamhet. Vi började prata med människor och berätta om våra idéer. Många kände inget sig och ville vara med. Idag har vi runt 150 medlemmar samarbetar med cirka 10 organisationer. Det visar vad som kan hända när människor mötas och håller ihop. Vårt mål är enkelt. Jämställdhet, jämlikhet. Ett samhälle utan diskriminering. Alla ska känna sig sedda, hörda och respekterade. Jag hoppas att vi fortsätter att ta hand om varandra i glada tider och svåra tider. Allt detta började med en vilja att lyfta varandra, bli starkare tillsammans. Tillsammans kan vi göra skillnader. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Tillsammans är vi starkare! Família,
sana, Mikaeli sana. Overcome na ana. So. Ya kukaribisha wageni. Jambo, jambo. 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 Jambo sana. Habari gani? Nzuri sana. Jambo, jambo. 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 Jambo sana. Habari gani? Nzuri
Manta madahem banane manta. Ja, tack snälla till Motvals och Akroföreningen. Vi kommer att sjunga igen tillsammans. Kvällen är lång. Nu välkomnar vi vårt första föreläsare. Jean från Azov. Tunamkaribisha mama Jeanne wa Azov. Azov, föreningen i Stockholm. Azov Stockholm. Karibu. Makofi jamani, makofi. Yes. Ja, stort välkommen Jeanne. Du får gärna berätta vem du är. Karibu sana, tueleze wewe ni nani, vad du ska prata om. na tueleze ambacho utatuzungumzia. Yes. Karibu. Wapapa mpo pia? Har vi några pappor här som stödjer oss? Alla pappor. Yes, vi behöver er. Tunawahitaji. Ni är så viktiga. Nyinyi ni walazima. Som sagt, mitt namn är Jeanne Masimango. Kama nilivyosema, jina langu Jeanne Masimango. Och jag står här som Azov. Jag representerar Azov Stockholm. Nasimama hapa kwa niaba ya Azov Stockholm. Azov, det är ju kvinnoföreningen. Azov ni
grupp wa kina mama. Och det finns unga Azov. Och det finns här i Linköping. Na kuna vijana Azov yenye kwa hapa Linköping. Och jag vill tacka jättemycket Akro, jag vill tacka Linköping, jag vill tacka Agora, jag vill tacka ABF och applåd för ABF, Agora och Akro. Kan ni applådera snälla? Ni får applådera. Linköping, oje! Linköping, Linköping! Linköping i mitt hjärta. Ni får inte bli avundsjuka från Malmö, från Uppsala, från Stockholm. Vi är Linköping och vi ska ändra Linköping idag. Det är speciellt med Linköping. Jag hörde några kvinnor ha sagt till mig, mamma Jeanne, du älskar Linköping jättemycket. Wakina mama wamoja waliniambia mama Jeanne, unapenda kwenda sana Linköping. Och jag säger att Linköping finns Azov barn, Azov bebisar. Na nikawajibu kwamba Linköping kuna watoto wangu, kuna Azov watoto vijana. Och det finns Azov barnbarn. Na kuna Azov wajukuu. Det här är lite historiskt när vi började med Azov. Det här är för mer än 10 år sedan. Hii ni historia tulipoanza na Azov miaka 10 iliyopita. Zaidi ya miaka 10. Kvinnorna från Skäggertorp i Linköping var alltid med på konferensen i Stockholm. Wakina mama wa Skäggertorp walikuwa kila mara na sisi konferensen i Stockholm. Och jag tycker att vi ger de här kvinnorna applåd, snälla. Riktigt applåd. Kvinnorna har alltid rest i Stockholm. Wakina mama ambao walisafiri kila mara kwenda Stockholm. Och idag kan de ordna en sån här konferens. Alafu leo wamekusanyisha watu, wamefanya hii konferensen. Det här är glädjande. Hii ni furaha. Och jag tror att vi är här för den här dagen, det är kvinnodagen. Där vi delar glädje, vi delar våra erfarenheter, vi delar våra historier. Na kwa siku ya leo ya wakina mama tunachangia furaha, tunachangia maelezo, tunachangia historia. Och jag ska prata om kvinnoorganisering och integration. Nitazungumzia juu ya kujiunga muungano wa wakina mama. Ja. Na integration. Ja, integration. Twende tulivu. Jag säger att vi ska kanske fortsätta så, men vi hjälps åt, så det är ingen fara. Vi kompletterar varandra. Ja. Vi är här för att kunna prata om kvinnoorganisering och integration som är så viktig. Och som jag sa till Anissa och mamma Esther, nilivyomwambia mama Esther na Anissa, den här dagen är ju inte bara för att kunna dansa. Det är ju bra att dansa, kunna äta, det behöver vi. Siku ya leo sio bora kula, ni vizuri kula na kucheza. Men den här dagen är för oss för att kunna reflektera, kunna titta tillbaka. Siku yetu ya kuwaza miaka iliyopita. Kurudi nyuma na att kunna tänka om 5-10 år, 2 år, vad ska vi göra? Kwa kuwaza mbele ni miaka 5-10 tutafanya nini? Tutakuwa wapi? Så många tror att kvinnodagen det är bara att man ska gå festa. Wengi wanafikiri dansa, det är inte så. Wengi wanafikiri kama siku ya kina mama ni siku ya kwenda kula na kucheza. Hapana. Så vi är här för att kunna dela våra erfarenheter. Tuko hapa kwa sababu ya kuchangia ujuzi wetu. Och jag tänker på, det vet vi har ju haft massa seminarium, vi har haft massa debatter och alla vet vilka är det som brukar slå oss i hemmet, vilka är det som brukar utnyttja oss sexuellt, vilka är det som brukar ju, ja, vad ska man säga? Vilka är det som utnyttjar oss sexuellt, vilka är det som, våldtar oss och meningen, jag ska inte sitta och prata om det. Jag ska sitta och prata, vad gör vi? Hur ska vi kunna organisera oss? Om du har gått igenom det här, vad är det
du ska göra. Det är det vi ska prata här. Hatutazungumza kwa vile mtu iko nyumbani, nani anawekwa chini, nani iko juu. Hapana, tutakaa hapa tunazungumza kitu gani tutafanya. Vi ska ju kunna tänka vidare. För vi har redan haft seminarium om sånt. Så det är inte det vi ska sitta att vi ska ha kvinnoseminarium där bara vi går härifrån och vi är deprimerade. Nej, det är inte det. Vi ska ju här kunna organisera oss. Vad är det vi kan göra? Har du gått igenom det här? Vad kan jag göra? Hur kan jag söka hjälp? Vad finns i Linköping kommun? Vad finns i Uppsala? Finns en sån här grupp? Vad kan jag söka om hjälp? Om jag är arbetslös? Finns det någonstans jag kan knacka? Kan jag inte svenska? Hur kan jag göra? Har du aldrig gått i skolan i ditt hemland? Vad ska du göra? Det blir mycket översättande just där. Men jag kan hjälpa till. Hatutakaa hapa kwa sababu ya kujifunza ya wala ya kuwaza alafu mtu utoke hapa umehuzunika au nini. Tutakaa hapa juu ya kuzungumza. Kama niko na shida nitaenda wapi? Kama sijui kusoma nitaenda wapi? Kama niko kama hujaenda kwa masomo utaulizia wapi? Kama niko ile interest kuwahi kwenda kwa masomo nitaulizia wapi? För vi är ju här, jag vet att det är många som är här. Vi har afrikanska bakgrund och vi har våra vänner som är svenskar. Det här är jättebra. Det här som du kallar en del av integrationen. Tuko hapa tunatoka Afrika na tunatoka kama tuko na wajirani wenyewe ni wa Sweden. Hiyo ndio tunaita integration. När jag pratar om organisering, det här börjar inte idag. Det här har ju funnits i många tjejer, kan ni vara lite tysta snälla? Kan ni vara lite tysta debatten? Kaeni kimya jamani. Så historiska sett, kvinnor har ju alltid organiserat sig. Det här är inget nytt som vi kommer med. Kwa historia ya wanawake sio vipya, wanawake walikuwa wanajiunga. Och när man pratar om att organisera sig, det är inte bara att vi ska organisera oss för att vi ska kanske bilda politiskt parti, att vi ska göra såna här stora grejer. Man kan organisera sig bara för att kunna kanske laga mat, kunna gå och simma. Lilla Stockholm. Mimi ni Mama Capable, les femmes de valeur. Mimi natoka kwenye state ya Kalmar. Una från Kalmar? Förening ya afrikanska vänner Kalmarlän. Una från Kalmar, afrikanska vänner. Akro, mtulete mtu huku mbele. Mnataka kuchikausha hii. Mpite huku. Akro. Ampeni. Unaacha kado yende tu hivi, kupe yende. Ampeni kupe bakie. Linköping. Tuko wawili. Na sasa tutafanya, mnisaidie mama. Tuko. Mnisaidie. La question ina nguvu. Vi har 5 frågor. Tuna swali 5. Och de är så enkla. Ni swali nyepesi sana. Vi vill bara att det här är reflektionsdag. Vi vill bara att man ska tunataka tu tufikirie. Leo ni siku ya kujifikiria. Ja. Mimi Swahili. Okej. Ulizo ya kwanza inaenda hivi. Första frågan är så här. Sweden tuko na premier ministre. I Sweden vi har jina yake nani na anarepresente parti gani? Vad heter statsministern och vilken parti är han ifrån i Sweden? Den som vinner alla 5 frågor, då är det vinnare. Alla flesta frågor. Jag hoppas det är bara en grupp som vinner. Vänta. Kom igen, ni har 1 minut eller 30 sekunder. Eller vad tycker ni? 30 sekunder, den är så enkel. Stavning, om ni skriver samma, ni har alla rätt, så vi går på stavning. Jag är ju lärare, det är så. Hur ska jag sortera bort folk? Jag
är lite hård. Okej? Mkimaliza mnasema mnamaliza tuende juu ya muda. Anisa iko wapi? Vill ha koll på henne. Okej, fortsätt med det du gör. Okej, ska vi gå vidare? Ni känner er glada, va? Riktigt glada. Vi fortsätter. Okej, fråga nummer 2. This är Billy. Nchi ngapi za Afrika zimewahi kuwa na marais wanawake? Imewahi kuwa na warais wanawake. Hur många afrikanska länder har haft kvinnliga presidenter? Nchi ngapi za Afrika zimewahi kuwa na warais wanawake? Leo ni siku ya wanawake duniani. Okej, är ni klara? Eller de tänker fortfarande? Är det någon som har koll på klockan? Jag ska flytta. Går det bra? Ska vi gå vidare? Kwenye muda wa miaka 10, mji wa Sweden tunaenda kuvote mara ngapi? Na tukisema vote ni vote ya Riksdag ama ile ya government. Kwenye muda wa miaka 10 tunavote mara ngapi? Hur många gånger röstar vi i Sverige på 10 år när vi pratar om riksdagsval? Hur många gånger går vi och röstar på 10 år? Enkla frågor. Väldigt enkla frågor. Så jag är lite orolig. Hur gör vi med första pris? Hej, du skrattar. Du är så glad. Det är bra. Är det någon som vill på det här? Jag tycker det är så... Ni misuri tuende lei? Okej. Då har vi fråga nummer... Ska jag flytta på 4 till 5? Okej. 4. Okej. Under niseme Kiswahili. Miaka 100 imepita. Wanawake dunia nzima walikuwa wanapigania haki gani? Miaka 100. Under senaste 100 år, vad har kvinnor runt om i världen kämpat för? Jag sa ju det. Det är väldigt Ni ser ju väldigt trygga ut, kvinnor. Det är stämningen. Ska vi ta priser först? Bernadette, du ska komma och kolla på svars. Eller? Mameste roda lili. Soto mameste songi. Och det här är pris, första pris. Så ni får kämpa. Ni vet inte vad som finns här inne. Okej, sista frågan. Den är så lätt. Okej. Vad heter första Sveriges kvinnliga statsminister? Det är väldigt lätt. Det här ska inte vi känna. Vi pratar om integration. 50. Din metolk har inte. Vad hette första Sveriges kvinnliga statsminister? Gina, ja, statsminister, vad säger man på Swahili? Premier de franska på Swahili.
Okay. Waziri mkuu. Jina ya Premier Minister wa kwanza mwanamke Msweti. Na parti gani alikuwa anarepresent? Okay, nu kommer vi att räkna till 10. Och sen avslutar vi tävlingen. Ni skrattar, tycker att det är jobbigt. Det är väldigt lätta frågor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lite lappar. Ni får skriva. Mandike jina. Så lite. Är det ingen som ska hjälpa mig, snälla? Så. Nej, det går. Skriv namn. Ngoja kuna shida. Mliandika jina lenu? Viva nandi. Det här blir spännande. Jag hoppas... Uppsala. Det är Isha. Det räcker. Tiden är slut. Juri, det ska vara fort, väldigt fort. Vi har 2 minuter kvar. Tunabaki na dakika 2. Nataka kuhesabu majibu. Hapana, kuhesabu majibu. Vi måste ändå säga vem är vinnare. Ingen hade 5 rätt i alla fall. Och vinnare som vi har, det är ju 4 rätt. Och den andra det är 3,5 som får det efter. Så det är nog bra för vi har bara Hatupata jibu 5 za sawa. Ila kuna wenyewe wamejibu swali 4. Na mwingine swali 3.5. Na ni vizuri sababu tuko na nani. Tulianza kujiuliza, maana tutaenda na deni ya pris. Mungu saidie mwa ashindwe kidogo. Mungu anasikia kama maombi. Amen. Amen ba mama. Och vad att Gud ska hjälpa att alla andra ska förlora och en ska vinna. Och Gud lyssnade. Så vi har bara en vinnare. Och vinnare till den här dagen, 7 mars 2026, kvinnodagen i Skäggetorp, i Agoras lokaler. Det här är spännande. Så man kan göra på mig. Det här är... ni ser redan. Vinnare är från Sveriges huvudstaden. Stockholm i mitt hjärta.
Thank you.
Uppsala. Alafu kama sasa tunasikiliza, tunaweza kunywa kuna vinywaji na maamishi yale hapo. Changamshe. Vi har inga särskilda tider för bensträckor eller toa och sånt. Kaka mnaweza mkasimama mkabuji kidogo au kwenda chooni. Ja. Yes. Tack. Nu ska du prata om kvinnor. Du presenterar dig själv och sen våra kursare. Tack. Yes. Halo mama. Hello, Leo tuko na furaha mama, tuchangamke mama, tupo. Tupo. Tunaona mama tuchangamke. Ndio, mimi naitwa mama Virginie Kabembo. Ni heter Virginie Kabembo. Natoka Uppsala, niko mwanamemba wa Elite Förening. Hon är från Uppsala och hon är medlem i Elite Förening. Na kwa siku ya leo tuliposha kuya wakubwa zetu wapresente. Idag det skulle komma våran högsta för att representera oss. Lakini wana majukumu nyingine na kwa maana wametutuma sisi kuja presente. Men de var upptagna, det är därför vi är här. Nashukuru kwa kuwa umetupokelea Acro Förening. Tunashukuru kwa siku ya kwetu siku ya leo hapa. Jag tackar Acro för att de välkomna oss. Tunashukuru kwa mapokeleo yenu. Vi tackar er för att ni tog emot oss. Na tunashukuru kwa invitation yenu. Och vi tackar för inbjudan. Na tumeipokea kwa furaha na tunasema asante. Vi tog emot den med glädje och vi tackar. Na kwa wakati huu na muda huu namwachia mama atakayeongelea kuhusu Elite Förening. Nampatia sauti mama, karibu na mama atajipresentera mwenyewe. Nu jag lämnar mikron till mamman. Det är hon som ska prata om våran förening. Wamama tupo. Wamama mupo. Wamama oye. Asante sana. Tack så mycket. Tunashukuru sana Vi tackar och säger till kwa siku ya leo. för idag. Mimi kwa jina naitwa Odette Katumbulu. Hon heter Odette Katumbulu. Ninaishi Uppsala. Vi lever i Uppsala. Niko umoja wa members wa Elite Förening. Hon är en av medlemmar i Elite Förening. Na sisi Elite Förening tunazoea kuzungumzia kuhusu wamama zaidi. Vi i Elite Förening vi brukar prata om mammorna mest. Na leo tuko hapa kwa ajili ya sikukuu ya wamama. Idag vi är här på grund av kvinnors dag. Na sikukuu ya wamama nadhani iko duniani nzima kwa siku ya leo. Kvinnors dag är hela världen. Na ninashukuru sababu wamama wamejitolea kuja. Jag tackar för kvinnorna de kom. Wamefungua mioyo yao kuja kusikiliza habari kuhusu wamama. De kom för att lyssna berättelse om kvinnor. Na tumefungua masikio yetu ili tusikie yale ambayo yamesemeka hapa kwa siku ya leo. Vi öppnade ögonen för att lyssna det som pratades om idag. Siku ya leo kunakuwa wengi ambao wanakuwa na furaha kama vile tumekusanyika hapa. Idag det är många kvinnor som brukar vara glada som vi samlas här. Na kunakuwa wengine ambao wanasherekea sikukuu ya mapambano kwa ajili ya right ya wamama. Det finns andra som är glada för de har kämpat, som kämpar fortfarande för rättighet, kvinnors rättigheter. Nikirudia nyuma kidogo, om jag går lite bak, tukikumbuka mahali tulipotoka, om vi tänker var vi kommer ifrån, tumetoka huko Afrika, vi kommer från Afrika, tuko hapa nchi tofauti za Afrika, vi är här från olika länder, na tumepokelewa katika nchi ya Sweden, och Sverige tog emot oss. Kwetu Afrika, hos oss i Afrika, sisi tunakuwa wamama wa nyumbani. Vi är
hemmafruar. Jamani, tunaelewana huko? Wamama mwache fujo. Mammorna, vi har kvinnor. Tulikuja hapa juu ya kusikiliza mambo ya wamama. Vi kom hit för att lyssna. Kwetu Afrika, wamama tunakuwa wamama wa nyumbani. Hemma i Afrika, vi är hemmafruar. Nyumbani maana yake nini? Ni wamama ambayo wanakamata kazi zote za ndani. Det betyder, hemmafru, vad betyder det? Det betyder att man gör allt, allt grejer hemma. Allt som gäller hemma, det är kvinnors ansvar. Baba anaamka asubuhi anaenda kazini. Mannen kommer gå upp och gå till jobbet. Mama unaanza kazi za watoto. Mamma börjar med barnen. Unaenda sokoni. Går till marknad. Unapiga chakula. Lagar mat. Unafua nguo. Tvätta kläder. Unafanya kazi zote za ndani. Städa och allt inne. Na wakati unafanya kazi za ndani unamsubiria baba aje ili umpatie chakula. Och när du jobbar hemma, du väntar på din man ska komma för att du ska servera honom. Na ile yote wamama wanaifanya kwa upendo. Och allt där kvinnorna gör det med glädje och kärlek. Lakini mwili unachoka. Men kroppen blir trött. Wamama tuko pamoja? Lakini mwili unachoka. Men kroppen blir trött. Na wakati mwili unachoka, när kroppen blir trött, maana yake na moyo nao umechoka. Det betyder att hjärtat blir trött. Kwa neema tumetoka huko. Vi kommer därifrån. Tumepokelewa katika nchi ya Sweden. Vi blev mottagen i Sverige. Tumesikia dada Jeanne anauliza kizuri gani ambacho wewe unaona Mamma Jeanne frågade vad som gör dig glad för att leva här i Sverige. Mimi naweza kusema kivyangu, mimi nina furaha sababu Sweden imetupokea na imetufundisha sheria ya wamama, kufundisha mama sheria. Jag kan säga att jag är glad att Sverige tog emot oss och det lärde oss kvinnors rättigheter. De kommer långt där borta i Sverige för att komma till med oss. Vi tackar er. Kom till Varela. Amkosi maua. Lakini ishara tu ya upendo. Ni har allt, men det här är kärlek. Inte allt, men Stockholm. En bara. Okej. Men ta allting och sen om det blir resten vi tar tillbaka. Från Ja. Vi ska gömma. Så. Chonga katikati. Från Erebro. Awabariki. Tukapata foto. Från Jönköping. Mungu awabariki. Tack så mycket. Tunawashukuru sana foto. From Karma. Tunawashukuru sana tena sana. Mmetuonyesha upendo mkubwa. Ingelipita hii. Wale mligaramia tuwafunge mkono. Tunawapenda. Vi älskar er. Wanawake jeshi kubwa, wanawake jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza. Mwanamke jiamini, mwanamke jiamini. Wanawake tunaweza, tuaminiwe, tunaweza, ongoza, tunaweza, kulea, tunaweza, wanawake tunaweza sana. Mwanamke jasiri, Tunaweza. wanawake
Yesu alitumika na wanawake, mitume alikuwa na wanawake. Mwanamke popote ulipo unatosha. Nyumba bila mwanamke haifai, huduma bila mwanamke haiendi, dunia bila mwanamke si mahali salama. Mwanamke popote ulipo niamini, wanawake tunaweza, tunaweza, tuaminiwe, tunaweza, tunaweza, ongoza, tunaweza, tunaweza, kulea, tunaweza, tunaweza, wanawake tunaweza, oh tunaweza, wanawake tunaweza, tunaweza sana, mwanamke jasiri tunaweza, oh tunaweza, wanawake jeshi kubwa tunaweza, tunaweza sana. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, Tunaweza, tuaminiwe, tunaweza, tunaweza, ongoza, tunaweza, tunaweza, kulea, tunaweza, tunaweza. wanawake Tunaweza, oh tunaweza, wanawake tunaweza, tunaweza sana. mwanamke jasiri, Tunaweza, oh tunaweza, wanawake jeshi kubwa, tunaweza, tunaweza sana. wanawake Tunaweza, oh tunaweza, wanawake tunaweza, tunaweza sana. mwanamke jasiri, Tunaweza, oh tunaweza, wanawake jeshi kubwa, tunaweza, tunaweza sana. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha. Zile zama za mwanamke hawezi, hapana, siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma. Hey. Hata kulima, kushona, nyumbani unahodha, mti kuongoza, udaktari baba, wasikari dada, tunaweza, no problem. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. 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 Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana, umoja ndo nguvu yetu, na kushikamana.
baba lete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke so tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Squeezy mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi. Sasa vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu ushindi tunakopeshana. Kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi Mama Samia oye. Wanawake uvuvi, ualimu, urubani unahodha, nchi kuongoza, udaktari baba, uaskari mama. Yeah, I'm a superwoman. I'm a superwoman. I'm a superwoman. That's what I am. Cause if I'm my own, they care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring. Changa changa changa, kamtaji kangu chakanga. Ishara ya genge kalipatia kiwanja. Sasa nashishi food, kifupi life is good. Na ndomba za kibanda. Aya, na dada wote msilale, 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 msilale.
Dada mzuri apite mbele, onyeshe matanga yake. Kaka mzuri apite mbele, onyeshe michezo yake. Nawa mikono yao mami na mama, mami na mama, toshia mama yoko.
Bali pensi apa kasihkan? Enjoy
Bado kidogo hatujaanza. Tunaweza kukaa ili tena na programu nyingine. Asante sana mama yangu huyu hapa. Ya mama mzuri sana. Thank you. Tukae tupate nafasi tupumzike ili tuingize wengine. Thank you. Tunaweza kukaa. Mbona vitu viko ngufu leo papa? Na bila pasha vile vitu viko vya butamu. Bila kwambia mimi nishaiwasha hivi. Vitu viko bien. Mimi naiwasha mpaka mama waende na ushuhuda. Kuweka hapa ni mama ya shopping. Mama mpaka ya shopping. Mama mpaka ya shopping sidani. Mama. Hao ni mama walikuwa pesa zao. Hawa ni mama wali shopping walitoa pesa zao kwa ajili ya nyimbo. Wale tu. Hawa ni mama wali shopping. Hawa wametoa pesa zao. Kitu.
kamera niwaoneshe. Asumba